Ska du ha en till linje eller? Nej, det är bra. Rullar vi, Joel? Jajamän. Hallå! Ni kollar på den orangea fåtöljen med mig, Henrik Nyblom. Vi filmar här på Norra Brunn med. Och bakom mig har vi vår gäst, Simon Gersesseby. Vi rullar väl igång vignetten. Hej Simon! Hej! Gersesseby, du får säkert den här frågan hela tiden. Men uttalar jag det rätt? Gersesseby. Alltså, nej, jag tänker på Simon. Jaha, ja, ja det är rätt. Det är alltså Simon, för jag har hört många som säger Simon. Har du? Ja, fast det är Simon. Simon, ja. Bra. Jag ska säga, mycket av din stand-up är observationshumor. Jo, men det kan ju stämma till viss del. Absolut. Mm. Ja. Vilken är din senaste observation skulle du... Ja, men jag tänkte på en grej häromdagen. Du vet när man pantar burkar. Så... jag vet, det är lite väl... Lite för mycket. Okay. Hur mycket man pantar burkar. Ja, men då vet du hur det är när man liksom går fram till den här maskinen och har liksom pantat massa burkar, fått klet på händerna. Och så finns det alltid ett alternativ där det står så här: vill du skänka pengar till välgörenhet? Ja, ja, ja. Eller så här. Och är inte det lite jobbigt att den där knappen finns? För att man vill, man har liksom tagit alla burkar till för att panta dem och sen kommer det alternativet. Ja. Och då, du kan ju inte trycka på den. För också det är lite att sparka på någon som ligger ner. På att... Inte trycka, nej. Ja, för att de som pantar burkar är de som, inte, det är de som inte har råd till att slösa bort det. Jag tänkte såhär, för fan, kom igen. Ja. Jag pantar burkar, ska jag ge bort den? Jo, men det är verkligen så. Men jag tycker såhär, man kan inte gå fram till hon i kassan och bara be om så här. Och så skulle jag vilja ha de här 18,50 också. Mm. Och då tänker ju hon alltid, jaha, så du skänkte inte pengar till din äckliga människa. Du och jag, vi gjorde även julkalender tillsammans. Just det. Mm. Vi ska kolla på ett klipp här, du och jag. Ja, just det. Jörgen! Nej, Jörgen! Jörgen, andas nu! Nej! Jag försöker rädda livet på honom. Rädda honom, Simon! Kom igen, Jörgen! Jörgen! Håll dig borta från ljuset, Jörgen! Jörgen, vi får inte över till andra sidan! Du har det här! Jörgen! Kapp upp jackan på honom! Han måste andas! Kom igen, Jörgen! Han måste få luft! Kom igen, Jörgen! Ja, det gick inte så bra det där. Nej. Men det blev ju bra tv. Eller bra viral tv kanske man säger. Du, jag måste säga att du är ju väldigt snygg. Ja, tack. Det är inte bara utseendet, det är även något annat som kanske har gjort dig populär. Vi ska ta en titt på ett annat klipp. Som du och jag har gjort. Okej. Okay. Vi tittar på det här. Hur går det för dig, Renne? Toalettpappret är slut. Då kan du ta hushållspapper. Det går ju lika bra. Ja. Vi gjorde ju en del grejer tillsammans. Men det var din idé, tror jag. Jag tror att det var din idé, faktiskt. Jag sitter och gör många imitationer med. Mm. Kan du inte visa en imitation här? Alltså man, en grej jag funderar på sistone, det är ju den här snubben som pratar i alla reklamer. Ja. Du vet, när de dubbar en amerikansk reklam så är det alltid den här snubben som bara: älskling, har du... Älskling, har du sett min nya skjorta? Nej. Någon har spilt syl på min skjorta, älskling. Jag som skulle på ett möte idag.
Och du skulle ju ta barnen till dagis. Åh nej, min dag är förstörd. Han känns som en jävla robot liksom. Jag skulle vilja veta hur det skulle vara att hänga med den killen. Alltså, vadå? Så här, en helt vanlig dag, bara så här, vad torr stubbe liksom. Och så här, ska vi gå och fika? Ja, visst kan vi göra det. Alltså, eller hur? Right? Tack Simon, för att du ville komma hit. Ja, det var kul att vara här. Tror jag. Vi har även ett musiknummer med oss. Mm. En av mina personliga favoriter. Och hans musik har gått liksom hett i mina hörlurar den sista tiden. Nämligen, Ove Brynfors är här för att framföra låten I Love You. Take it away, Ove. I never believed in love until I found you. Until I found you, I thought it was just a word, but now I know it's real, and now. Simon, tack så mycket för att du ville komma hit. Det var kul att vara här. Det var en reklamsnubbe. Och just det, den där... Simon Gers SCB. Sådär, ja. Ja, då var vi klara. Ja, kul. Hade du det där som... Har du lite att hacka upp där? Som... Ja, fan.